Bagge, varsågod! Ja, det här kommer ju låta väldigt konstigt. Du fick ju Little Mix att framstå som ditt förband. Så här är det. Vi alltid klagar på alla som ger sig på en Aretha Franklin eller en Beyoncé eller en Rihanna att liksom app, det ska man inte göra. Men här kommer liksom Terminatorn, The Terminator från Göteborg och bara totalt visa vad hitmaskinen ska stå. Det är så bara... Och du gjorde det på ett sånt enkelt sätt. Ett litet enkelt scenspråk som gick rakt in i mig. Du sjunger inte lika bra som Beyoncé, men du ger en egen touch. Och du övertygar mig om att varenda superlativ jag gett till dig innan skulle du haft. Tack så mycket. Tack. Ja, du äntrade verkligen den här scenen som en riktig superstar. Och du tar för dig och du visar vad skåpet ska stå. Jag håller med Anders om att din röst är inte lika bra som Beyoncé, men du har en unik ton. Man hör direkt att det är Amanda och du gjorde den här låten till din. Jag köpte varje moment och det här blev verkligen girl power. Tack så mycket. Men vilket tjat om Beyoncé för Neko. Beyoncé är bara en gammal kärring. Hon är färdig för Las Vegas nu. Hon snurrar sin urlator. Det här är det nya. Alltså, du gör låten till din egen. Hade de inte fått höra det originalet och någon hade skrivit låten för dig, hade det här varit kanon, pop, fräscht, 2015, färdigt för MTV-showerna, fram med skivkontrakten. Det börjar lukta Globen om Amanda Winberg. Tack så mycket. Kanon! Tack.